Några andra lirare och lilla jag har satt upp en skiffelgrupp i våra dag. Det har blivit populärt bland vår publik, så nu skyfflar vi i målen till musik. Vi hänger med, vi hänger med. Av någon anledning så gör vi faktiskt det. Till Italien väljer oss för en dag, för att leta gubbar till vårt VM-lag. Många trodde brossen allt för gamla var. Döm om deras hetna när väljer du sa. De hänger med, de hänger med. Av någon anledning så gör de faktiskt det. Sen i VM gick det faktiskt ganska bra, fast det många idrottsredaktörer sa. Detta lag har ingen chans att hänga kvar. Det var då som gubben skolan gav sitt svar. Vi hänger med, vi hänger med. Av någon anledning så gör vi faktiskt det. Jag och Lidholm liksom Jölle och Hamrin får ett ofta frågor om ekonomin. Själv behöver jag ju aldrig vara snål, för jag har 4,25 för varje mål. Så man hänger med, man hänger med. Av någon anledning så gör man faktiskt det. Och sen frågar folk sig, Nacka, hinner du någonsin sköta hemmet och din söta fru? Men då svarar jag att eftersom man har huset fullt av unga så är saken klar. Man hänger med, man hänger med. Av någon anledning så gör man faktiskt det. I Italien där trivs vi svenska bra, men tillbaks till Sverige kommer vi en dag. Därom har vi alla många gånger drömt, ty vårt land och snacket har vi inte glömt. Det hänger med, det hänger med. Av någon anledning så gör det faktiskt det. Det hänger med.